Det här går inte, Magnus. Vad är det som inte går? Vi måste ha en ny spelare till laget. Ja. Och jag sitter här och kollar på YouTube och jag hittar ju när Shaq och LeBron James när de dansar. Och vi måste ha en point guard, tror jag. Eller en guard. Mm. Ja, men vad finns det för några lediga då? Palmblad. Palmblad. Kan vi alltid få loss kanske? Han är ju sådär. Mm. Jim kanske? Nyström. Ja, bra. Skriv ner det här. Mm. Västerlund, han är ju lite svajig. Avi. Mm. Men det kanske går. Säg kaninan. Nej. Ärkan. Nej. Kanske pansarvagnen. Marcus. Han är lite svår. Ja, men det är fattig. Mm. Jag vet inte, det är verkligen Martin som jag kan tänka är lite svär. Okej. Okay. Jimmy dunkar väl sådär så att... Men vad heter det? Ska vi dra... Vi drar och kollar på Sanovicen. På Sanovicen? Ja, det kan vi göra. Vi drar ut på jakt. Ja. Yeah. Ja, Solna då. Och vi kommer till Vasalund. Låter som det står någon skjuter där uppe. Ja. Kolla här. Vad fan är det? Vänta lite. Är det inte en riktig man som står och övar på sina trepoängsskott? Helt klart. Men crossovern tycker jag är lite feg alltså. Martin. Känner jag. En riktig man. Ja. Vad gör du här sommardag? Jag måste träna som vanligt. Det är inget lov för mig. Byta lag är någonting du har tänkt på, eller? Jo, jag har inget kontakt just nu, så att det har jag tänkt på väldigt mycket. Vi har ju Division 5-lag, BK Söderhamn. Okay. Känns det karriärsmässigt? Ja, det är på vem som är coach och så. Ja, vi har ingen coach. Eller, det är ju Magnus Stråle som är coach. Ja. Han är ju okej, liksom. Han är inte så hård, men... Samtidigt han är försvarare än sådär, liksom. Det är mest om jag får chanser, liksom, precis som jag fick i Solna när man startar och sånt. Men ditt försvarsspel är vi lite tveksamma till. Jo, men jag menar. Jo, men det kan ni lära mig. Jobbar du på det, eller? Jag jobbar, det är därför jag är ute nu. Ska vi gå in till Vasalund och se om du har några skills, eller? Ja, det kan vi göra. Ja, kom. Ja. Vi går. Bryta. Ska vi Alltså Martin, ditt försvar, det suger verkligen. Vi gillar ju resten liksom, men är du villig att jobba på det här? Martin, tack för att vi fick kika på dig. Vi får höra av oss. Vadå? Kommer med eller inte? Alltså jag vet inte, men jag kan känna, Martin, jag tycker du hoppar skitbra och sådär. Och,
Alltså jag kan göra mer saker, jag kan inte bara, alltså jag kan skjuta. Ja, men du vet lika väl som jag att det är försvaret som inte håller kanske. Så ja, tycker vi får se, vi ringer dig. Och så behåller vi ditt CV. Okej, men jag har mitt nummer då. Eller? Ja, vi hör av oss tycker jag. Numret. Vi hör av oss. På tisdag hör vi av oss. Ja, ni är min e-mail också. Vi hör av oss. Okej. Okay. All right. Okej. Okay.